engagerar dig. Där ringer det på klockan till buren. Hej! Vad heter du? Jag heter Mina Iwasowski och jag är 9 år gammal och kommer från Västerås. Vad gör du här? Jag ska visa er breakdance. Du har mycket fans här utanför. Ja, jag tror det. Hej! Hur länge har du hållit på med breakdance? Jag har hållit på i 8 år och det gick till... Vänta, hur gammal är du? Ja, jag är 9. Innan jag började gå, då tittade jag och min pappa på breakdance-videos. Ja. Och när jag fyllde 1 år, då började jag testa moveset. Jag började att försöka lite småttigt. Och då märkte min pappa att jag hade det intresset för breakdance. Och då har vi fortsatt på det temat. Wow. Vad är det som händer? Jag är helt chockad över hela dig. Du är liksom den gäst som har haft störst påverkan på mig under hela den här veckan, måste jag säga. Du är liksom superverbal och supertrygg. Och sen är du helt grym på att dansa. Ja, tack. Men har du liksom typ, jag måste fråga, dina föräldrar. Mm. Vad gör de för någonting? Hur menar du? Alltså det jag far efter här är att de är superintelligenta. För du... Ja, det är de. Okej, jobbar de med någonting jättesmart? Nej, de jobbar på exakt vanliga butiker som andra gör. Ja, okej. Ja, men de är smarta i alla fall. Ja, de är världens bästa föräldrar. Ja, vad fint. Och du har ett stort hjärta, du har allting. Ja. Du, får fråga dig, vad är din dröm? Om du fick drömma, vad skulle du vilja göra när du är i min ålder? Min personliga dröm nu när jag är liten, det är att vara med i musikvideo. Okej. Men jag har också flera drömmar och den här drömmen har ju gått i uppfyllelse att kunna vara med på Musikhjälpen. Wow, vad kul! Ja, du kan bli vad du vill, så att du kan höja ribban till som sagt statsministernivå eller bli vem du vill.